Hej! Och nu kan vi äntligen berätta. Kolla här, häng med oss. Se på den här utsikten som vi har. Vi har köpt typ vår drömtomt. Eller vi ska i alla fall bygga vårt drömhus. Ja, det ska vi göra. Men det, alltså, havet, stranden, solen, vinden. Vi har kommit på att här ska vi bygga vårt drömhus. Alltså det kanske kommer bli typ världens mest hållbara hus dessutom. Ja, det, jag är ju van att sikta högt så absolut. Vill du ha världens mest hållbara hus så kör vi på det. Jag är inte bangen. Världens hållbaraste hus ska vi försöka bygga med alla utmaningar som det har. Jag och Filippa ska försöka hålla sams. Vi ska ha glädje, vi ska ha superkul. Det kommer bara ett galet projekt. Nej, det är fel. Från början är det fel. Men hur som helst, vi vill så gärna engagera er. Vi vill hjälpas åt att förändra en bransch som behöver få en knuff på vägen. Att vi hittar bättre, hållbarare material att jobba med. Okej, men på vår resa så måste ni prenumerera på att se alla program. Vi måste tänka oss. Här nere någonstans. För det är så, prenumererar så har man ju chansen att vara med och vinna olika priser. Vi kommer att ha tävlingar. Jag menar, vem... Jag tänker, du kan ju styla någon. Det kan ju vara ett bra pris. Det kan vara köksinredning, det kan vara tapeter. Men alltså, huvudprisen kan ju vara en styling. Ja, men en red carpet med dig, det är ju nice. Ja, men alltså så här, om jag ska styla någon av er så får du faktiskt också ut och åka skidor med någon, tycker jag. Ja, jag kan putta er ut för branten. Det är inga problem. Jag puttar ner. Allt kommer neråt. Sen är frågan om hur. Nej! Det kommer bli massa spännande saker och tjo och tjim och så. Men det viktigaste för oss är att ni där ute kommer att lära er också en hel del av det material som vi kommer att bygga med. Och det kommer att bli så mycket som händer. Hur många avsnitt? Jag har ingen aning. Det får vi se hur lång tid det tar att bygga huset. Ja, ni får ursäkta linsen. Men det bara regnar så sjukt mycket. Så ha lite tålamod, för snart kommer de första avsnitten att läggas upp. Och prenumerera! Prenumerera heter det. Det är ett svårt ord. Astrid, hon är lika taggad som vi är. Och henne kommer ni också få se mer utav. Det är så här vårt liv fungerar i alla lägen. Nu är det panik, inkastat allt som var i kåken. Det är nu man ska ha Niklas Ekstedt i den här. Alltså det här känns så bra!